det var ju förstås tungt att bli skadad rätt efter landslagsuppehållet, och jag kände så att det var ett bra flow. Så var det som typiskt att man blev skadad och behöver operera knä, men ja, det gick relativt snabbt ändå, och nu är jag i skick igen och var med redan förra matchen och fick göra mål på nytt, så nu är det bra, allt är bra igen. Speciellt för mig att kul att vara tillbaka igen efter skadan och få göra mål direkt, och sen när vi vinner kampen, det var länge sedan sist, så det var en viktig 3 poäng för oss, och helt fantastiskt borta stöd där också, så att fantastiskt. Ja, spännande tid det där, jag har bara fått gott intryck av allting, och senaste matchen gick ju bra, så att jag tror vi ska bara fortsätta på samma och ha tro och gå in med energi till varenda kamp, så kommer det gå bra.